Hej alla! Välkomna till dagens program. Idag ska vi prata om diabetes, en sjukdom som berör miljontals människor runt om i världen. Vi kommer att titta på vad diabetes är, dess olika typer, behandlingsmetoder och viktigast av allt hur man kan förebygga det. Diabetes är en sjukdom som påverkar kroppens förmåga att hantera socker och kan leda till höga nivåer av glukos i blodet. Det finns två huvudtyper av diabetes, typ 1 och typ 2. Typ 1-diabetes uppstår när kroppen inte längre kan producera insulin, vilket är ett hormon som hjälper kroppen att reglera blodsockernivåerna. Personer med typ 1-diabetes behöver ta insulin regelbundet för att hålla sina blodsockernivåer under kontroll. Typ 2-diabetes uppstår när kroppen inte längre kan använda insulin effektivt, vilket leder till höga blodsockernivåer. Denna typ av diabetes är vanligast och kan behandlas med läkemedel, en hälsosam kost och regelbunden träning. Men hur kan man förebygga diabetes? En hälsosam livsstil är nyckeln. Det handlar om att äta en hälsosam kost. Det innebär att äta mat som är rik på grönsaker, frukt och fullkorn och undvika högsockerhaltiga och bearbetade livsmedel och att försöka äta regelbundet under dagen för att hålla blodsockernivåerna stabila. Att träna regelbundet kan också hjälpa till att förebygga diabetes. Det är bra att hitta något man tycker är roligt och som man kan göra regelbundet. Det kan vara allt från promenader och cykling till styrketräning och dans. Viktigt är att hitta något som passar ens livsstil och rutiner. Det är också viktigt att upprätthålla en hälsosam vikt och undvika tobaksprodukter. Genom att göra dessa förändringar kan man minska risken för diabetes med upp till 70%. Om du har diabetes är det också viktigt att hålla koll på dina blodsockernivåer och följa din behandlingsplan. Det finns också många organisationer och stödgrupper där du kan få hjälp och stöd. Så, sammanfattningsvis är diabetes en sjukdom som kan påverka alla oavsett ålder eller bakgrund. Men genom att göra hälsosamma livsstilsförändringar och följa din behandlingsplan kan du leva ett hälsosamt och fullt liv. Det var allt för idag. Tack kära tittare för att ni har sett på programmet. Era åsikter är viktiga för oss, så vi uppmuntrar er starkt att lämna era kommentarer nedan.